Hej och välkommen tillbaka till Hobbystudion. Idag ska vi titta närmare på trådlösa Bluetooth-högtalare från Denver, BTS-200. De här Bluetooth-högtalarna har en snygg retro-design och ett lyxigt läderband så du kan lätt bära med dig den. Metallic-designen toppas av en snygg träfinish längst upp där du har funktionsknapparna. Högtalaren har även AUX-ingång så du kan koppla in andra källor, MP3-spelare till exempel. Speltiden på den här cleana högtalaren är hela 6 timmar. Det finns dessutom en USB-port så du kan även använda den till att vara powerbank till din mobil till exempel. Sammanfattningsvis har du en snygg högtalare med bra ljud som är lätt att ta med sig överallt till stranden, på balkongen, festen eller vad det nu kan vara. Den är enkel att använda och kommer ge dig många timmar bra musik.